Man kan inte säga att det betyder att jag ska fram och ta ansvar. Vad stolt är det tröet? Vi vet aldrig vad jag snackar om. Jag snackar om en folkfilm som snackar östlandsdialekt. Jeg har derfor personlig døbet alle, alle Borg Bjørn-filmene til bergensk. Nå står en liten kikk på et klipp jeg har laget. Så vil jeg gjerne synge min versjon av Girl in Oslo for dere.